Vad säger du, ska vi köra en duo? Vi kör. Alltså de som är med här, Kalle, de vissa är riktigt bra alltså. Ja, men det är bra, annars blir det inte roligt för mig. Det är med att jag är så jävla bra. Exakt, vi är så jävla stabila liksom. Ska vi köra FLS ställe han körde med oss, Control. Ja, det är kul, vi kör. Kom igen, Kalle. Okej, kom igen Lukas, nu avslutar vi streamen och kvällen här med vinst, kom igen. Var är du? Här. Nice. Ja. De är här över mig. Oj, de får mig. Åh, herregud. Vad är, alltså, det är två pers där inne. Vad är det här för vapen? Alltså, herrejävla. Vad fan gjorde jag? Det var det värsta. Ja. Jag är fortfarande på golfbanan. Bra, Lukas. Yes, jag är inne igen. Kom igen. Jag landar tak ovanför dig. Ja, de är längst ner här, Kalle. Ja. Finns något vapen här? Yes, det finns något. Ja, shotgun är inte riktigt min grej. Ja. Vad hände? Nej, jag vet inte, men jag smällde han med minan i alla fall. Jag breakade den, tror jag. Han dödade mig. Han försökte upp. Jag var långsam. Jag kommer in igen. Det är två gånger. De är längst upp. Vad fan är det till? Nej, men vad fan skojar du med mig? Kalle, nej, han är där. Satan, vänta. Jag har bara pistol. Jag har pistol. Jag överlever. Nej, Lukas, jag ramlar ner. Jag ramlar ner. Nej, så kan vi inte avsluta. Nej. Vad gjorde jag? Jag såg där, vad ja, fan var kvar där? Det var sånt jag gjort. Vet du vad jag gjorde? Jag skulle sticka ifrån och överleva. Alltså jag skulle sticka ifrån och överleva, Lukas. Jag hoppade ner från taket och dödade mig själv. Landade rätt ner i backen och dog. Oj, jävlar. Ja, men det var en bra start. Nu är det ju på riktigt. Det var ju bara lite warm-up. Nu så. Nej, det var inget. Fy fan. Upp med drönar. Jag sa inte. Vem fan ligger där och sover? Vad ska du göra i helgen, Kalle, då? Det är fullspäckat alltså. Imorgon blir det lite ströjobb ju. Men träna och fixa frisören måste jag ta. Men jag har lite... vi har ju lite möten imorgon. Men sen... kvällen är jag hemma med Sam. Sanna ska iväg. Nice. Lördag ska jag filma till golfkanalen. Och så lugnt bara söndag ska vi ju filma till JLC. Så ja. Att det blir typ jobb i helgen. Ja. Och lugnt hemma fixa lite grejer. Yep. Söndag och måndag. Det är nice. Måndag blir ju väldigt trevligt får man säga. Men jag ser så jävla mycket fram emot golfen. Ja. Premiärrundan hemma. Det ska vara, det låter ju inte asvarmt, men 8 grader och strålande sol när vi går ut. Ja, fan vad nice. Magiskt. Ja. Oj. Ja, nu är vi, Kalle. Ja, kom igen. Sen går vi på en annan. Ja. Kom igen nu. Vad ska du göra? Du ska på öl- och whiskymässan på lördag. Ja, herregud. Vad ska du göra mer då? Men pappa och Noel och Martin ska vara med. Och så, det blir väl käka på kvällen och... någon drink på balkongen. Ja, det blir en tuff dag. Det ska bli jätteroligt. Okej, vart kör vi? Kör lite safe nu. Här. Ja, det här blir sista nu. Förra räknas inte. Åh, då har den hoppat. Ja, de är roliga. De är roliga. De
första räknas inte, nu kör vi. Oj, jag landar bakom, jag skjuter på dig, jag landar på dem. Ah, spolaren stack. Jag landar bakom dem, två stackar. Kom igen. I kryllar av gubbar här. Lyckas jag landa på två som stod och matade mot dig. De märkte inte det. Ja, ah, fick jag till. Nej. Jag fick en till där som låg i. Kul! Ja, jag försökte. Han lämnade mig. Klarar du dig? Klarar du dig? Han lämnade mig. Fan vad dumt. Det är mycket folk här vid mig. De är under mig. Hans polare. Rottmin. Kalle, överlev. Ja, okej. Okay. Nej, de markerar dig nu. Det var dumt. De kommer mot dig nu, Kalle. Vad är det här för jävla proffs? Okej, okay, ge upp då. Nej, du kan inte det. Ja, men jag kan inte det när de tar mig rätt upp i röven. Jag sticker, Lukas. Jag sticker. Nu kommer du. Full galopp. Då gör det. Rätt upp. Det är bra. Jag är inne. Kommer de fortfarande? Det vet jag. Det vet jag inte. Nej, de håller sig. Det verkar att de håller sig där uppe, Lukas. Där på dem. Ah! Hur? De är så bra! Men, herregud, Kalle, vad är det för lobby? Är det du som har spelat så mycket? Jag fixar inte jag. Är det FLS? Är det han som är inne? De kommer mot mig. Jag la precision på dem. Du kommer in igen, va? Ja, jag är inne. Ja, de är här uppe, Kalle. Ja, de kommer ju jaga mig. De är upp till höger också. De är ju lite svettiga för oss. Ja. Jag kör in här borta, Kalle. Nej, här borta. Jag breakar en av dem. Ja. De jagar mig. Jag sticker iväg med en fyrling här. Det här går inte. Ja. Ta det du ska ha för fan. Alltså du tog fyrlingen. Oj, de dör den där. Oj. Kom då. Jag vill låna allt, Kalle. Var där nere då? De köpte låna där nu. Det står att de ska vara här. Vad fan är det? De är precis här. Här är kryllade folk. Är de under? Du kan se, jag tror jag kan göra riktig äcklig grej här nu mot folk. Kommer hoppa en på mig eller hur är det för dig, Lukas? Jag vet inte, jag försöker övla. De är med mig. Ja, jag kommer inte där. Jag kommer inte där. Herre jävlar. De smokar här. Just nu vet jag inte vad jag gör. Här har lagt claymores också. Ja, är de på dig? Nej, jag är på.
Jag klättrar upp på tak, jag ska se om jag... Var de i precis jämte eller? Här uppe är de. Ja, de kommer nu. De är där, ja. Herregud, vad gör jag ens? Nej, de fick mig. Jag self-pressar, jag kan klara mig om jag har tur. Vart var de då? Pusha bort mot... De är ovanför er där borta alltså. Ja, det är de som är här borta på taket. Ja. De är inte kvar där, de kommer lära under mig nu. Alltså, jag är för dålig. Jag är för dålig. Tack för att ni kollade. Skitkul stream har det varit, verkligen. Ha det bra!